Hey, Ali, or Overwatch? Nee, you ain't the geek. Overwatch is for geeks. Nej, Overwatch är rolig. De har faktiskt snackat om det. Nej, men det är bara, det är någonting refreshing för mig. Jag vet, jag orkar inte med det här spelet som vi sitter och spelar nu. Det känns bara refreshing. Så refreshing, man kan inte fucking dricka aloe vera. Nej, men alltså, du förstår vad jag menar. It's a metaphor. It's a metaphor. Fuck dig, din aloe vera. Ali, fucking, gå tillbaka till Angela. Som att hon vill ha det. Okej, det är bättre än vad du... Vad vill du?